Då ska vi se. Då ska jag välja en linjär funktion. Så Vi kan ju välja den här y är lika med 2x minus 4. Så, där. så jag skriver den där då. 2x minus 4. Väljer något lämpligt intervall här. Kan ta mitt standard. Och så sen så ökar vi här då från minus 10 till plus 10 till Minus 20 till plus 20. Sådär. Och så väljer jag draw. Så ser jag att linjen ser ut på det där sättet. Och eh, Det jag kan göra här då det är att zooma in lite grann. Jag väljer box. För det räcker ju att bara ha det här området här. Så där, då ritar vi det där området. Så, Och så sen så låter jag nu D vara lika med 3. Så får jag att Y är lika med 2. X plus 3 minus 4. Och så sen ritar jag och ser hur det påverkar. Tycker den och så skriver jag 2 här då. Parentes X plus 3. Minus 4. Så och så väljer vi draw. Då ser vi att den hamnade här och den blir då förskjuten ett, två, tre steg till vänster. Så om det är ett positivt tal förskjuts linjen eh, D steg till vänster. Så. Och så sen kan vi se då om vi ändrar då till mitt D lika med 4 som jag brukar haft tidigare. Byter ut den där. Och så blir det X plus 4. Minus 4. Sådär. Väljer draw. Nu ska vi se. Uh, nu ska det stå... Vi ska inte ha plus fyra. Vi skulle titta på minus fyra. Naturligtvis. Det är lika med minus fyra. Det är den vi brukar titta med. Så 2x-4. minus 4. Min, eh, Minus fyra där. Så då trycker jag på x och så sen så byter jag ut det här plustecknet mot ett minustecken. där och väljer draw. Och då hamnar den där borta, så vi kan ju ta och ändra lite grann på x-axeln. Så jag tar från minus 3 till 10 istället. Så där, och då ser vi det att om det är minus 4 så förskjuts kurvan 1, 2, 3, 4 steg till höger. Och allmänt om det är ett negativt tal. förskjuts linjen D steg till höger